För någon månad sedan fick hon det oberoende musikpriset Manifestpriset för årets bästa textförfattare. Och för något år sedan var hon med om att jaga bort nazister från Medborgarplatsen med hjälp av hembakad pizza. En varm applåd för Kajsa Grytt! Härligt att vara här. Jag var en sån här Mattias för, kan det vara 5 år sedan? Presentant, vad heter det? Konferensier eller moderator? Och jag har suttit och funderat hela kvällen om jag verkligen presenterade Nikolaj då. Nikolaj Dunger som spelade. Men tack för att du presenterade mig. Det är så här vördnadsfull poesipublik. Jag ska mangla er nu här med. Här. Maskinen. Allting